Idag ska vi undersöka hur det går till på ett barnförhör. Vi går in. Kom in. Hej. Hej. Vi undersöker hur man anmäler ett brott. Skulle du kunna berätta lite för oss hur ett förhör går till? Självklart. Följ med. Men blir man alltid förhörd när man anmäler ett brott? Om polisen bedömer att du har varit utsatt för ett brott, då får man komma till oss och berätta om det. Och då får man komma på förhör och träffa en barnförhörsledare som är väldigt van vid att prata med barn och ungdomar om saker som de har varit med om. Men då är det också viktigt att veta att när man kommer till oss så får man bestämma själv vad man vill berätta. Så det kommer aldrig vara någon som tvingar dig att berätta någonting som du inte vill. Och det är ju väldigt viktigt också för oss att veta vad det är du har varit med om, så att vi ska kunna hjälpa till på bästa sätt. Jag hörde att utredningar kan ta väldigt lång tid. Varför är det så? Ja, det kan vara så för att i utredningar så är det väldigt mycket information som man ska samla in. Det kan vara flera förhör som ska hållas med olika personer. Och ibland kan också barnen och ungdomarna få komma flera gånger. Men med det sagt så ska man veta att en utredning där barn är inblandade, de prioriteras av oss och vi jobbar så fort vi bara kan. Så varför finns det en massa kameror här? När man kommer hit till oss och är med på förhör, då spelar vi in det som sägs på en video. Och det är en video som bara finns i utredningen. Så den visas inte på några sociala medier, utan det är bara vi som har rätt att se den. Sen så är det så också att man inte ska behöva berätta flera gånger om det man har varit med om. Utan då får man komma hit och det spelas in. Och sen så kan vi använda videon för att gå tillbaka och se vad du har sagt. Sen finns det också en till anledning och det är ju att det finns ett medlyssningsrum också. Och där inne sitter det andra vuxna som kan se och höra vad vi pratar om under förhöret. Och jag kan gärna visa hur det ser ut så att ni får se. Gärna. Följ med. Och nu sitter vi i medlyssningsrummet. Vilka sitter här inne då? Under tiden som förhöret pågår så sitter en åklagare här och så sitter socialtjänsten och sen så sitter också barnets juridiska ombud. Och barnets juridiska ombud är en person som hjälper barnet under hela utredningen med allt som man kan tänkas behöva hjälp med. Men vad händer med allt man säger under förhöret då? Allt som sägs under förhöret och allt annat som man har kommit fram till i utredningen, det samlar polisen ihop och sen så lämnar man över det till en åklagare. Spännande. Tack för alla svaren. I nästa film ska vi gå och träffa en åklagare som ska berätta för oss vad som händer under en rättegång.